Hej Kim Power! Hej David! Hej Kim Power! Det är så att vi har fått tillökning i familjen. Da-da-da-da. Det är råttbebisar! Ja! Ja, just nu är jag lite tyst för de sover faktiskt. Jag ska ta ut dem när de har vaknat. Men jag tänkte att vi kunde prata lite om våra nya bebisar. De är så fina. Ja. De är ungefär en månad gamla. Ja, de är födda den 21 september. Och vi båda är ju födda den 21 en annan månad. Ja, precis. Men det är jättekul att det liksom, hela familjen är 21 på ja, riktigt liksom. Exakt, exakt. Så vi har massa papper, adoptionspapper liksom, och sådana saker där det står när de är födda och lite och sådär. Ja, grejer. Precis. Ja, och det är så här. Jag tänkte jag kunde berätta om att de heter Jessie och så heter de Lily. Och vet du, de är två dumboörade råttbebisar. Jag säger dumborotter, det är. Dumborotter säger jag med. Mm. Men det är bra om man säger dumboörade. Så ser de. Ja. Öronen är liksom längre ner på huvudet än vad för de brukar vara så annars. Det kommer ni få se sen när de har vaknat. Mm. Men ni ser ju lite buren. Så tänkte jag berätta lite just nu att just nu har vi bara en eller två level blir det ju. Mm. Men som ni ser där har vi ett hus. Och sen har vi ju nedsidan här nere då. Ja. Och det valde jag främst att ha just nu för att de är så små. Så jag ville liksom se hur mycket de skulle klara av att ha olika höjder och så. Vi är nya men, med så här små bebisar. Ja, så jag tänkte, men de är ju så små liksom. Tänk om de slår ihjäl så tänkte jag, men de klättrar ju som alltså. De klättrar, det gör de verkligen. Så vi ska åka och köpa snart mer grejer som kan klättra och leka med och så. Lite burkar och lite lep och sånt. Burkar och burkar, men, ja, men så här lådor liksom så de kan leka i. Ja, precis. Så det, alltså, jag har en jättelång lista och jag vet ju vad råttor kan leka med och vad de kan tugga på och sådana saker. Jag har faktiskt tänkt att göra en video om men lite tips och tricks om man har råttor. Men just den här videon är bara introduktion för nya familjemedlemmar. Vi är ganska ny på råttbebisar. Eller Pixie var ju inte bebisar. Du fick nej. Dem. De var alltså 2-3, nej, måste ha 3-4-5 månader. Ja, jag tror det, ja. De var ganska, ganska gamla. Ja, men vi kan väl vänta tills de vaknar så ska ni få se dem då. Ja, så vi plockar ut dem här bara. Lilly, hon är en liten dumborotta då. Och hon är grå. Och ja, jättesöt. Titta nu. Ja. Söt. Jättesöt och snäll. Ja. Och hennes namn Lilly kommer väl lite ifrån, ja men typ, jag tycker Lillipad låter gulligt så. Ja. Lite därför. Och sen är hon ju liten också. Ja, hon är liten. Ja. Liten bebis. Så hon tycker om att sitta på axeln och ja. Just nu är hon väldigt lugn och fin. Ja, dumbo unge. Jag älskar er. Det blir till med när jag är med dem. Det här är Jessie. Ja, två små dumbo-bebisar har jag tydligen på mig här nu. Har du två små dumbosar? Ja, och Jessie är väldigt springig. Och ja, som ni ser här, Lily är ganska lugn. Här är bebis som inte får någon fokus på. Hon är en grävling. Jag grävling bebis. Mm. Två dumbisar och jag älskar dem. Vi har alltid väl haft dumbisar. Ja. Men hallå vad du jublar. Vi stoppar in dig. Mm, gör det väl. Så, det var våra bebisar. Mm. Och nu är de inne i buren och de har lagt ner sig och de sover. Det är så här, liksom, vi pillar ju mycket med dem liksom så här, att vi stoppar in händerna och de ska ju liksom vänja sig mycket med oss. Och, men det är fortfarande så här liksom att när man pratar till dem så ska man ju inte prata alldeles för högt liksom. Mm. Så jag håller liksom lite låg ton och nu sover de igen. De sover ju hela tiden och är jättesöta. Vi brukar sätta dem på axeln så de springer mellan ibland då. Men ofta så sitter de bara stilla och så kan man gå runt i lägenheten så pratar man med dem bara. Mm. Med lugn och fin. Så bara, här är en säng och här är vi kök. Så man ska inte skrika och man ska inte använda en väldigt mörk röst utan man ska bara vara lugn och sansad och sådana grejer. Och det försöker jag vara. Men det blir lite andra bullar när du spelar in. För då är det lite högre och då sitter de och bara, oh my god. De får vänja sig. Ja, men det är, de ska bo med oss i minst, högst, vad blir det, jag vet inte, 3 år.
se hur länge de kommer leva. Precis. Då vet de hur det låter här i alla fall nu. Ja. Det var en liten introduktion av våra små bebisar Jessie och Lily. Alltså de är ju väldigt så här klättriga och liksom ska vara överallt och ingenstans. Så det är väldigt svårt att hålla upp dem så här för en kamera. Ja. Som ni kanske märkte. Och hänger dem upp och ner i handen. Ja, men det är jättekul liksom. Vi har börjat ta ut dem i soffan lite och liksom. De måste ju upptäcksfärda saker och ta in allting på sitt egna lilla sätt. Och ja, jag har tagit lite mammaledigt som sagt. Så du har väl varit med dem väldigt mycket. Mm. Och ja, men de sover mycket. Ja, det gör de. Tack David! Tack så mycket! För att du ville vara med och för att vi har rått bebisar igen. Tack för, tack för att du ville föda rått bebisar igen. Ja, precis. Det var det. Jag är en riktig råttmamma. Ja. Mm-hmm. Tack för att du kollade! Yeah. Hej då! Jag har en jättelång lista och jag vet ju vad råttor kan leka med och vad de kan tugga på och sådana saker. Jag har faktiskt tänkt att göra en video om lite tips och tricks om man har råttor. Men just den här videon är bara introduktion för nya familjemedlemmar. Vi är ganska ny på råttbebisar. Eller Pixie var ju inte bebisar. Nu fick nej, de var ju alltså 2-3, nej, måste ha 3-4-5 månader. Ja, jag tror det. Ja. De var ganska gamla. Ja, men vi kan väl vänta tills de vaknar så ska ni få se dem då. Ja, så vi plockar ut dem här bara. Det här är Lily. Hon är en liten dumborotta då. Och hon är grå. Och ja, jättesöt. Titta nu. Ja. Söt. Jättesöt och snäll. Ja. Och hennes namn, Lily, kommer väl lite ifrån... Ja, men typ, jag tycker Lilypad låter gulligt. Så ja. Lite därför. Och sen är hon ju liten också. Ja, väldigt liten. Ja. Liten bebis. Så hon tycker om att sitta på axeln och ja. Just nu är hon väldigt lugn och fin. Ja, Dumbo unge. Jag älskar er. Det blir till med när jag är med dem. Det här är Jessie. Ja, två små Dumbo-bebisar har jag tydligen på mig här nu. Har du två små Dumbosar? Ja, och Jessie är väldigt springig. Och ja, som ni ser här, Lily är ganska lugn. Vet du, de är två dumboörade råttbebisar. Jag säger dumborotter, det är. Dumborotter säger jag med. Men det är bra om man säger dumboörade. Så ser de ut. Ja. Öronen är liksom längre ner på huvudet än vad det är, för de brukar vara så annars. Det kommer ni få se sen när de har vaknat. Mm. Men ni ser ju lite buren, så tänkte jag berätta lite just nu. Att just nu har vi bara en, eller två level blir det ju. Mm. Men som ni ser, där har vi... Där har vi ett hus och sen har vi ju nedsidan här nere då. Ja. Och det valde jag främst att ha just nu för att de är så små. Så jag ville liksom se hur mycket de skulle klara av att ha olika höjder och så. Vi är nya med så här små bebisar. Ja, så jag tänkte, men de är ju så små liksom. Tänk om de slår ihjäl sig, tänkte jag, men... De klättrar ju som... Alltså... De klättrar, det gör de verkligen. Så vi ska åka och köpa snart... Mer grejer som kan klättra och leka med och så. Lite burkar och lite lep och sånt. Burkar och burkar, men, ja, men alltså, no, ja. Så lådor liksom som de kan leka i. Ja, precis. Så det är, alltså... Hej, välkomna till mig, Kim Power! Hej David! Hej, Kim Power! Det är så att vi har fått tillökning i familjen. Da-da-da-da! Råttbebisar! Ja. Ja, just nu är jag lite tyst för de sover faktiskt. Jag ska ta ut dem när de har vaknat. Men jag tänkte att vi kunde prata lite om våra nya bebisar. De är så fina. Ja. De är ungefär en månad gamla. Ja, de är födda den 21 september. Och vi båda är ju födda den 21 en annan månad. Ja, precis. Men det är jättekul att det liksom, hela familjen är 21 på riktigt liksom. Exakt. Så vi har massa papper, adoptionspapper liksom, och sådana saker där det står när de är födda och lite och sådär. Ja, grejer. Precis. Ja, och det är så här. Jag tänkte jag kunde berätta om att de heter Jessie och så heter de Lily.
Och vet du? Här är bebis som jag inte får någon fokus på. Hon är en grävling. Jag grävling bebis. Mm. Två dumbisar och jag älskar dem. Vi har alltid velat haft dumbisar. Ja. Men hallå vad du jublar. Vi stoppar in dig. Mm, gör det väl. Så, det var våra bebisar. Mm. Och nu är de inne i buren och de har lagt ner sig och de sover. Det är så här, liksom, vi pillar ju mycket med dem, liksom, så här, att vi stoppar in händerna och de ska ju liksom vänja sig mycket med oss. Och, men det är fortfarande så här liksom, att när man pratar till dem så ska man ju inte prata alldeles för högt. Liksom. Mm. Så jag håller liksom lite låg ton och nu sover de igen. Mm. De sover ju hela tiden, de är jättesöta. Vi brukar sätta dem på axeln, så de springer mellan ibland då. Men ofta så sitter de bara still och så kan man gå runt i lägenheten så pratar man med dem bara. Mm. Med lugn och fin. Så bara, här är en säng och här är vi köket. Så man ska inte skrika och man ska inte använda en väldigt mörk röst, utan man ska bara vara lugn och sansad och sådana grejer. Mm. Och det försöker jag vara.